Under pandemin har både psykisk ohälsa och våld i hemmet ökat i Sverige. Orsaker till psykisk ohälsa kan vara vad som helst. Det kan komma av utanförskap, missbruk hos någon förälder, att du inte längre kan gå på fotbollsträningarna, ensamhet, stress i skolan eller att det är jobbigt hemma, exempelvis om du bevittnar våld i ditt hem. Om du blir magsjuk kräks du. Om du får vattkoppor får du kliande röda prickar. Men också psykisk ohälsa har sina symptom. Varför är det viktigt att få hjälp? Och vad kan du göra om du misstänker att en kompis mår dåligt? I den här filmen, i två delar, pratar vi om allt det här. För du har rätt att må bra. Och du behöver inte stå ut med din situation. Du är inte ensam och det finns hjälp att få.